taket var det. Jag har börjat med lite vitt ull. Jag är inte helt hundra på mönstret, men jag gillar färgglatt. Så vi provar vad som händer om vi lägger ut rött med vit. Vit ull har vi en hel del, så det kunde vi göra lite en tjockare ram med. Så. Där. Lägger den här bort också. Så. Så får man inte man ska ser inte så mycket. Tar lager med vit igen. Jag ser inte alls så mycket andra färger tillgås lika mycket som jag har vit ull. Ah! Någon kommer iväg. Så. Så där. Så. Det räcker. Tveksamt. Lär jag få hämta mer. Yes. Ja, hämta lite mer vit ull. Känns som jag kommer ta slut på min. Här ja. Får vi se. Så. Och sen vi håller med så, så kör vi dubbla vita. Nu ska vi se. Där. Right. Ah. Lagt massa grejer i vägen här. Bara för att göra det jobbigare, eller hur? Så. Sen tar vi blått. Bara för sakens skull. Så. Yes. Ska vi in här. Så. Kör vi blå längs hela vägen här. Så. Kör vi vit igen. Två kvar. Ja, det kommer att gå åt en hel del ull här i alla fall. Men det går ju fort att fixa nytt. Så att ull är ingen bristvara. Så. Så vi gör som jag har gjort annars. Vi gör så där. Kör dubbla rader vitt som vi gjort hela tiden. Så. Ja. Är den för mycket där? Så. Frågan om vi ska ha en annan färg där. Jag har inte så mycket färg. Jag ska se vad vi har.
Ta lite vitt, lägg tillbaka den, lägg tillbaka den. Har vi faktiskt kaktus, vi ska prova lite grönt. Ja just det. To burn it. Så, vänta lite. Ja, sådär. Kaktusgrönt. Grönull. And let's go. Jag är lite osäker om grön passar riktigt. Men vi börjar där så får vi se. Typ sådär. Ja. Ljuskant hade kanske varit snyggare. Det funkar just nu, det bunkar sedan början, eller hur? Då har vi egentligen gjort golvet. Väggarna, taket, den som är längst bort är här, för jag vet inte riktigt om vi ska ha slutväggen här eller någon längre bak. Och där märker ni att ligger ut kistorna. Så nu behöver vi en massa kistor, helt enkelt. Och skyltullen, ja just det. Let's check what we got. Grön färg i alla fall, vi har mycket gult. Vi har en del orange färg också. Kan vi färglägga. Spara den. Och sen så har vi mycket kistor, så har vi just det. Mycket björkträd kan vi använda. Så, färglägger vi dem. Det kommer inte räcka så himla länge. Så. Kistor. Så. Vänta. 20 kistor. En början i alla fall. Så. Och jag kommer nog göra så att jag lägger dem direkt. Så där vill jag nog ha. Jag la den där fel. Så. Så lägger vi den där. Så. Lägger vi nästa där. Nästa där. Jag tror det ser snygg ut om jag gör så här. Så. Ska vi se. Där. Där. Och då blir det en där. En där. En kvar, en kvar. Lägg den där. Jag har faktiskt snor den här tills vidare. Och lägg den där. Så. Så, jag kom på. Jag har faktiskt missat en grej här. Vad jag ska ha bakom här. Så, vi kan göra så här till att börja med. Så. Så. Ta bort de här. Så. Jump up. Så, ni kommer att snart förstå vad jag håller på med. En, två,
Så. Samma här. Eller hur? Ja. En, två. Bygger upp. Samma här. En, två. En, två. Och bygger upp. Och det hade vi byggt upp. Eller hur? Och då ska vi egentligen ha en, två, tre. En, två. En, två. Så, samma här. En, två, tre. Så. Yes! Nu ska jag visa varför jag gjorde så här. Det är för att kunna lägga så, och sen lägga tre här också. Ser ni? Yes. Där. Kommer bli en hel del kistor. Ja, vi behöver mer trä helt enkelt. Det räcker inte långt. Tar de där och vi tar dem där. Hade några här? Ah, två. De kan vara kvar. Så. Gimme lite plankor. Så, så. Nu är någon in. 32. Där. 40. Så. Zombie som vill hälsa på. Men just nu är jag inte tillgänglig för besök. Så, ta bort den där. Där. Så. Så, vi ska ha på motsatt sida också. Så. Där ska vi ha mellangången också. Kommer inte räcka att fylla upp alla de här, men... Ja, så. Vi behöver lite mer. Kister förberedda, 64 stycken. Då ska vi se om det inte räcker. Kommer börja fylla på med lite ull sen. Så vi kan markera vad vi ska ha på de här. Så, tar vi den sidan, där, där, där. Yes, andra sidan. Där, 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 där. Ja, jag kommer få ha plats för en hel del kan man ju lugnt säga. Där. Så, följer på med lite mer. Yes, 16 till. Tror jag var nästan klara på den här sidan. Så, fullt där. Då är det längst bort bara kvar. Så de här räcker. Den där var klar. Ja, då gör vi så långt det går. Det kanske går. Ja. Så. Alla kistor på plats. Yes, då saknas bara ullarna där. Bra. Ta bort de här. Vänta.
kör lite tempo. Ja, tar vi bort. Och här. Så, tar vi bort här. Så, vad säger ni? Lite ull som saknas bara och sen skyltar. Sen är det bara att börja använda det här. Jag kan lugnt säga att jag får plats med en hel del. Sen ska vi försöka se vad vi ska med lamporna bara. Det känns som att vi behöver lite mer ljus här. Ja. Jag fixar lite mer ull. Så kommer jag uppdatera den här lite grann. Men ja, ni har fått en bild på ungefär hur jag tänkte ha det här i alla fall. Sen kanske jag byter ut den här till en snyggare trappa. Ja, tack för att ni var med i det här avsnittet. Och vi syns när jag ska fylla på lite grann för året. Ha det bra!